Nu är det faktiskt så här att vi har kommit till nästa programpunkt här. Och det är så att ni fortfarande kommer att hänga kvar i rutan här då, för att ni var med i det nästa projektet också som heter Craft Hunter, en del av utställningen Forntidsresan. Och då har vi också med oss Lina Rosenqvist från Västernorrlands museum. Välkommen Lina. Tack så mycket. Ja, och då kan väl ni få berätta om utställningen och spelet här så, och dela presentation och så vidare. Precis, vi gör samma upplägg här att vi börjar och berätta lite generellt om spelet och sen får Lina över. Det är väldigt skönt att Lina är här. Men då delar vi vår skärm här. Så. Ja, Craft Hunter heter spelet på Västernorrlands museum. Och jag tror att de flesta av er kanske var med i förra presentationen. Så vi kan ju bara rusa igenom det här. Men nyckeln är ju egentligen att det vi tänker på är hur man får göra saker, hur man berättar dem och hur man bygger det tillsammans. Spelet Craft Hunter är en del av en befintlig utställning som heter Forntidsresan. En stav väcker uråldriga hantverk till liv. Förädla naturens knappa resurser för att överleva genom forntiden. Det är vad vi lovar här i den här utställningen. Och se om vi lyckas, vad Lina säger. Ett spel för en yngre målgrupp som lyfter fram rummets över 1000 föremål. Spelare får prova olika hantverk som digitala minispel genom 9000 år, från stenålder till vikingatid. Och söka upp autentiska föremål i rummet för att klara uppdragen. Minst lika mycket tid spenderas att utforska rum och föremål som att spela vid skärmen. Precis, så här har vi gjort spelet men även den grafiska formen i rummet. Så det var väldigt tacksamt att man kunde göra det enhetligt kan vi säga. Men det är också många andra inblandade som alltid. Och det här rummet var ju det som inspirerade oss. Här finns ju över 1000 föremål. Alla har bearbetats av människohänder för tusentals år sedan. Och då kände vi att det var kul det vore att få prova på lite olika hantverk kronologiskt genom historien. Så det är grundidén för spelet. Och det vi ser här mitt i bild, det är ju spelstationen med tre skärmar på. Och det är den man liksom spelar de här minispelen på när man inte utforskar rummet och hittar autentiska föremål för att använda. Det är den första konceptskissen. Man har en trästav med en RFID-tagg längst fram. Jag vet inte om ni ser den. Och den kan man sedan interagera med stationen på flera olika sätt. Man stoppar ner den i och använder den som en joystick. Eller man slår på en platta för rytmbaserade spel. Eller så har man den som ett vred och roterar på det här sättet. Och sen så finns det såklart en terminal i stationen som läser av taggen och terminaler ute i rummet. Så spelet ger dig uppdrag att gå och hitta någonting. Och då ska du blippa din stav ute i rummet när du hittar föremålet och sen komma tillbaka, blippa på stationen och sen spela ett minispel. Och precis så här ser ju stationen ut då, med stavarna snyggt tryckta där och så nerstuckna som joystick där borta. Och här är terminalerna, de är ju handsnidade av museets duktiga snickare. Här har vi använt snickarna på museet också för att bygga stationer och terminaler. Och ute i rummet så säger terminalerna till dig om du har gjort rätt eller fel. Med grön eller röd lampa. Den LED. Så blir det fel så får du leta vidare till nästa terminal. Nästa föremål. Här ser vi någon spela det första uppdraget att göra upp eld. Då ska man hitta en vedklabbe ute i rummet. Blippa den och komma tillbaka. Precis här vid startskärmen också. Med en urtidsinspirerad logotyp. Förlåt, just det, precis. Vi ska återkomma till vedklabben, ursäkta. Här visas ju, det här är liksom en grundskärm i spelet som visar kronologiskt vad man kan göra. Så man börjar med att välja
antingen göra ett plagg eller ett verktyg under äldre stenålder. Och sen när man har öppnat upp då ett verktyg, då får man göra ett verktyg i yngre stenålder. Sen kan man röra sig framåt på det sättet. Och göra mer komplexa och mer avancerade spel. Här har vi vårt vedträ igen. Så du hittar vedträ, du kommer tillbaka och du stoppar ner pinnen och snurrar så här. Och gör du tillräckligt snabbt så börjar den brinna. Och då går vi vidare till nästa uppdrag. Och då säger stationen till dig att du ska hitta en bennål och en björnfäll i rummet. Och då kommer du tillbaka och så gör du ett rytmbaserat spel där du ska sy ihop det här. Och sen så provar du fler och fler spel genom tiden. Fler och fler hantverk. Och det svåraste är ju i slutet när du är under vikingatiden. Är det att smida ett svärd och att väva linne. De är riktigt kluriga. Men så ska det vara. Det blir lite svårare med tiden. Och du lär dig steg för steg nya egenskaper. I slutet så har du då såklart klarat alla utmaningar och alla epoker är genomförda. Du har överlevt genom forntiden med dina fantastiska kunskaper i hantverk. Och den här färgkodningen, den kommer också tillbaka i rummet och på den här tidslinjen som också berätta mer om länets klimat och fynd och fyndplatser och så vidare. Så att vi fick göra både den grafiska formen för den här befintliga utställningen och ett spel gjorde ju att de blev väldigt integrerade i varandra. Så det var fantastiskt kul. Ja, tack så mycket. Ni kan läsa mer på vår hemsida. Topp. Jag stoppar här. Så får Lina ta över. Yes. Ska vi se. Sådär. Ja, jag heter Lina Rosenqvist och jag jobbar som museipedagog här på museet i Härnösand. Och vi använder ju Craft Hunter som också som en del i vårt pedagogiska arbete. Så att när vi har skolbesök är ett av alternativen att vi först går på visning i utställningen som går då från istiden till järnåldern. Och sen får eleverna spela Craft Hunter. Det brukar vara väldigt uppskattat av eleverna egentligen oavsett ålder. Gymnasieelever gör det och är väldigt självgående i det och tycker att det är väldigt kul. Medan lågstadieelever av förklarliga skäl blir mindre självgående. Det är ganska mycket text i det här spelet, så för de mindre eleverna så är det ibland svårt att ta till sig all information och är långsammare för dem att läsa. Men om man hjälps åt så brukar det vara bra. Minispelen är också ganska svåra, åtminstone en del av dem. Jag tror att den optimala åldern är någonstans på mellanstadiet. Tyvärr så är de sällan på besök i just den här utställningen eftersom att de läser om forntiden på lågstadiet och sen igen på gymnasiet. En vanlig taktik för eleverna är att de helt sonika tar sin pinne och så börjar de blippa alla läsare som finns i rummet. För att då behöver de göra minst jobb själva. Liksom. Men får man dem att tänka och förstå att placeringen är faktiskt har med utställningen att göra så använder de också så gärna sin kunskap. Så det är ganska ofta som de vänder sig till mig när jag har visning och sådär och så bara, var är den här saken? Var är nålen? Liksom. Och då brukar inte jag svara såklart. Men då kan man ju säga saker som, men vad sa ledtråd till varje sak som man ska hitta som finns en ledtråd? Så en av ledtrådarna är till exempel de första människorna. Och har man då gått igenom visning eller så utställningen på visning så har man ju då pratat om de första människorna som kom på stenåldern. Och då brukar man kunna ta sig själva till stenåldern och hitta det de ska. Problemet är väl att man sällan faktiskt tar upp precis allting i utställningen som har med spelet att göra. Men å andra sidan så gör det ju att de tvingas att upptäcka rummet och utställningen på egen hand också.
Men just lågstadieelever brukar desto fokus ofta ligga på istid och stenålder. Och järnålder brukar bli en ganska snabb genomgång innan barnens fokus helt försvinner. Men det beror på klass och sådär. Vi brukar också dela upp klasserna som kommer till oss i två, så att det oftast är max 15 elever per visning och spelsession. Så den andra halvan gör någonting annat under tiden och sen byter vi. Det gör det enklare att faktiskt lyckas spela, och de brukar oftast hjälpas åt 2-2 eller 3-3. Men det gör ju ändå att det, liksom, det blir ju lite väntan, eftersom att det bara finns tre skärmar. Det kan man fortsätta spela vid vilken skärm som helst. Det förstår de inte alltid på en gång, men det kan man ju tala om. Så att de får turas om och vänta lite. Men sen brukar det alltid vara några elever som ändå liksom hellre går runt och tittar själv i utställningen. Så att det här upplägget brukar funka för dem med. Men genom att kombinera då visningen och spelet så får de ju upptäcka utställningen på två sätt på en och samma gång. De får förhoppningsvis en djupare förståelse av utställningen. Och eleverna brukar tycka att det är väldigt roligt att få spela spelet. Ibland hinner vi inte spela klart, men då är förhoppningen att de i alla fall tar med sig sina föräldrar och kommer tillbaka till oss även på fritiden. För spelet är roligt, det är kul, och det används av barn på fritiden också. När vi frågar barnfamiljer på museet vad de tycker om att göra hos oss, så är det en sak som kommer upp ganska ofta. Hur mycket de faktiskt läser på skyltar och arbetar mer metodiskt är oklart, men min gissning är att det ofta är ganska lite sånt. Eller man ser liksom ganska ofta att de går runt och blippar hejvilt. Men de lär sig ju säkerligen saker ändå genom själva spelet, och det är väl kanske den mer gömda inlärningen som ofta är spelad styrka. Men det vore väldigt intressant att göra en mer evidensbaserad studie kring det här, hur mycket spelet faktiskt bidrar till lärandet kring fortiden i sig. Spelet finns bara på svenska, och skulle man arbeta om det framöver så hade ytterligare ett spel eller ett språk varit bra, en bra uppdatering på engelska till exempel. Speciellt under turistsäsongen hade det gjort det mer tillgängligt. En annan sak som hade gjort det mer tillgängligt är också om man drar ner mängden text kanske, med mer symboler och sådär, hade det också ökat tillgängligheten. För några veckor sedan så var jag nere i utställningen en vardag eftermiddag och pratade med tre tjejer om vad de vill göra på museet och sådär. Och då fick jag anledning att visa dem hur man spelar spelet. Där blev jag sedan kvar ett tag kan jag säga. Jag gissar att den äldsta av dem var ungefär 10 och den yngsta typ 7. Och de behövde ganska mycket hjälp kring hur man spelar, och två av dem hade ganska svårt att läsa och kunde inte heller höger och vänster, vilket är vilket underlättar om man kan i spelet. Men med lite guidning så klarade de sig, och sen när föräldrarna kom så kunde de hjälpa till. Så för lite yngre barn så gynnas de verkligen av att jobba tillsammans med andra barn och eller med en vuxen som kan hjälpa till att läsa. Vi har också provat att ha en Craft Hunter-turnering förra sportlovet, där den som kom längst på 15 minuter vinner. Är man snabb på att spela så kan man klara det på en kvart. Men för de allra flesta tar det någonstans mellan 15 och 30 minuter att spela klart spelet. Det var väl, för att vara ärlig, en sådär hit. Men det kan ju finnas många olika anledningar till det. Tyvärr blir ju inte alla programaktiviteter man gör succéer. Det hade varit skönt. Även om spelet i sig inte kräver att man springer eller går fort överhuvudtaget, så måste man röra sig i rummet, och det kommer alltid inbjuda till en viss nivå av spring. Många barn tror dessutom faktiskt att det går på tid när man ska hämta sina material, eftersom att det visas en liten nedräkningscirkel innan spelet går tillbaka till startsidan. Men eftersom spelet bara är pinnen kan man ju fortsätta spela med vilken skärm som helst, men det är någonting som ibland missas. Vi brukar inte få så mycket klagomål på att det springs från andra besökare eller sådär. Men däremot så är det lite av en svårighet ibland när man ska ha visningar. Framförallt kanske när jag har familjevisningar på loven, när det redan är mycket barn i huset. Eftersom att spelet är placerat liksom mitt i rummet och precis framför istidsväggen där visningarna brukar börja,
så gör det ju lite svårt så här, för både lyssnare och guide kanske att koncentrera sig ordentligt. Men det brukar lösa sig och man får ju tänka om och tänka lite kring vart man faktiskt står och sådär. För vi vill ju verkligen inte förbjuda folk att spela bara för att några vill gå på visning. Däremot hade jag gärna stängt av spelet när jag faktiskt har skolbesök. För att det blir en distraktion mindre. Men just nu är det kopplat på samma strömbrytare som belysningen i en del av montrarna. Så då blir det mörkt. Så det är ingen hit det heller. Som med alla tekniska lösningar så funkar ju inte saker alltid som de ska. Men man kan starta om det. Startar man om det så måste man också starta om alla skärmar samtidigt. Men eftersom att spelet sparas i pinnen så kan man sedan fortsätta spela från där man var innan om starten. Det blir ett större problem om pinnen slutar funka. Händer ibland. Har man då kommit väldigt långt så får man helt enkelt börja om. Det är inte alltid så kul. Spelen innebär ju också en del fysisk påfrestning på vridspaken, styrspaken och slagplattan. Så de behöver ju regelbundet underhåll och lagning när de går sönder. Det görs av våra museitekniker här. Spelet är väldigt värdefullt för oss i både vårt arbetare med besökare på fritiden. För det är någonting som lockar ner i utställningarna. Men även då i vår skolverksamhet. Det används inte varje gång vi har skolbesök, men jag skulle säga att varje gång man har elever där nere så uttrycker de intresse om att faktiskt spela spelet. Och vi tänker också att vi framöver även ska skapa fler skolprogram som utgår ifrån spelet och kanske i kombination med andra ämnen som till exempel slöjd, för det handlar ju ändå mycket om hantverk och så här, det här spelet. För att på så sätt kanske ännu tydligare förstå människorna från forntiden, både med huvudet och med händerna. Och det var väl ungefär det jag hade tänkt säga. Ja, härligt. Tack så mycket Lina och tack Alexis och Per. Vi har en fråga från chatten här från Linnea. När spelet skapades hade det varit möjligt att göra olika versioner för olika åldrar. Mer hands-on för yngre och mer problematiserande för de äldre. Det fanns hela tiden med i diskussionen faktiskt. Men det var svårt att realisera. Kan man säga. Det fanns också nu har vi liksom verktyg och kläder. Det fanns också symboler som en tredje kategori av uppdrag att utföra. Men vi fick banta ner det också för att lyckas leverera någonting komplett färdigt då. Vad ska vi säga? Jo, och vi kan väl säga att vi har verkligen försökt att ha så lite text som möjligt för att ändå lyckas förmedla det här. Så det är ju intressant att höra det här ändå. Men att göra en ny version på engelska låter ju superbra såklart. För vi vet ju att det är mycket populärt museum på somrarna med internationella gäster. Besökare. Ja. Var det svar på frågan? Ja. Tack så mycket. Har ni märkt av några förändringar i museibesöket eller bland museibesökarna i samband med att ni har introducerat spelet, Linnea? Ja, jag har lite svårt att svara på den frågan, men jag jobbade inte här innan museet hade det här spelet. Men det finns ju skillnad i hur de använder de andra utställningarna som inte har spelet. De uppehåller sig ju längre i den utställningen, i alla fall yngre besökare. Så att det skulle jag säga. Tack. Vi ska se om vi hittar någon mer fråga i chatten snart också. Vi har några äldre frågor som jag tror är applicerbara på det här också. Men alldeles strax kommer det. Men under tiden så tänkte jag höra, vad händer? Är det här väldigt personberoende? Vad händer om Per och Alexis flyttar till Alaska till exempel? Eller om alla era tekniker slutar? Är det kört då? Liksom? Eller hur funkar det ur ett sånt uppdateringsperspektiv och supportperspektiv? Vi kan börja. Det finns ju en dokumentation för alla tekniska delar och hur de ska uppdateras och sådär. Tillgängligt för museet. Så att vi har haft någon nödsituation där en person i receptionen kunde
trycka in och göra någonting, minns jag i alla fall. På grund av att den här dokumentationen fanns på plats. Liksom. Så det känns ju bra att ha en sån, att ha ett sånt material. Så att man inte blir individberoende helt enkelt. Och sen finns ju källkoden till spelet också. Och det är byggt med så här webbramverk. Så det ska inte vara omöjligt för någon att ta över det om det skulle behövas. Och vi jobbar ju gärna så med så öppna system som möjligt. Inga dyra licenser gärna. Och vi vill ju inte heller sitta i telefon och vara tech support så ofta. Vi gör det så lite som möjligt. Så därför vill vi bygga så robusta system som möjligt. Och lämna över det som kan då till museerna. Deras tekniker som ofta är väldigt duktiga och kompetenta och kan lära sig en massa saker också, liksom som de inte har gjort innan, som kan behövas ibland i de här projekten. Och det ska man ju vara jätteglad för, att det finns duktiga människor på museerna. Se till att teknikerna är med tidigt i processen och lär sig hur allting fungerar. Verkligen. Och i många fall skulle det vara jättesvårt att realisera projekten utan att de kunde konstrueras, byggas och så vidare, driftas såklart av tekniker på museerna. Det ska vi se. Då har vi en till fråga här i chatten då. Hur gick urvalsprocessen till? I vilka tidsåldrar och vilka verktyg, tekniker ni ville ha med i spelet? Fanns det några idéer som ni inte kunde förverkliga på grund av tid eller resursbrist? Verkligen. Alltså vi hade workshops för att hitta det som var mest liksom relevant för tid och plats och mest relevant för interaktion. Och sen så fick vi liksom kombinera det här på ett... Och att få en variation över spelets gång också. Lite dynamik i upplevelser och inmatnings... vi vill ha olika typer av inmatning jämnt fördelat och sådär. Och vi hade kommit väldigt långt i att man skulle göra symboler ur varje tidsepok. För det finns ju liksom runor från järnåldern och det finns... målningar från yngre järnålder tror jag någonstans på klippor som finns kvar bevarat, vilket är helt otroligt. Det är inte ristningen, det är målningen. Så det fanns tydliga bevarade symboler från varje epok, men vi hade inte möjlighet att realisera det tyvärr. Det var jättehäftigt. Yes. Då har vi en fråga faktiskt, jag tror det är från förra punkten egentligen, men som är applicerbar nu också. Och det tror jag till er utifrån det här med att jobba med kulturhistoriska verksamheter. Utifrån Precis. Den diskussionen. Läser du upp den? Ja, ni sa att ni hade en mix av olika bakgrunder. Har ni arbetat tillsammans i andra sammanhang tidigare eller jobbar ni bara med museum? Det är inte så bara, tänker jag. Så det är en fråga. Och sen också, hur länge arbetar ni generellt med ett projekt? Första frågan först då. Alltså vi har ju arbetat lite så här informellt tidigare, men nu med de här museiprojekten så det är liksom första gången som vi jobbar tillsammans på riktigt så där. Och sen har vi också varsin verksamhet där vi gör saker själva. Jag frilansar som programmerare och ibland som formgivare, och Alexis är illustratör, formgivare och så vidare. Så vi har ju många hattar, och det är det som är kul när vi får jobba tillsammans, att man kan få saker att hända på få personer, just eftersom vi har kompetens som passar den här typen av projekt. Ja, och det här är liksom intresse och kunskap. Kan vi kombinera många hattar i samma projekt här? Det är ju väldigt roligt med museiprojekten. Hur länge arbetar ni generellt med ett projekt? Alltså ett mycket vagt svar, men effektiv tid inte särskilt länge kanske, men i kalendertid ganska länge. Ja. Så det är väl något vi har så här hittat ett sätt att, eller det gäller liksom att, vi har ju flera... och inte tro att det bara ska vara liksom jobb från början till slut, utan man måste ta höjd för att det är mycket, mycket liksom, tid som går åt till interna diskussioner eller bara allmän väntan och sådär. Så... Och vi brukar också säga att vi vill ha kontakt med så få personer på museet som möjligt, kan man säga. Så att vi har få kontaktpunkter, och att vi är engagerade i interna diskussioner,
Men vi vill gärna komma liksom in senare i en sån process att få ett, kanske ett beslut från en kommitté så att säga. Att inte behöva vara en del av kommittén i varje läge. För att vi sparar tid och resurser såklart i hela processen för alla inblandade genom att göra så. Men det är ju verkligen, det är långt ifrån omöjligt att jobba i den här processen. Det är bara lite ovant för sådana som oss som är vana vid snabbare puckar. Men jag tycker definitivt att vi har hittat ett sätt att göra det. Ja, absolut. Ja, nej, men en utställningsprojekt är ju en lång tid och jag kan tänka mig att ni kanske inte ska vara med hela tiden utan ni ska ha kontaktpunkter när ni ska in och att sen produceringen, att producera inte är hela utställningstiden. Ja, så. Jag jobbar ju med utställningsformgivning också. Ja. Så att jag förstår ju hur den processen går till. Och, ja, man kan göra väldigt många möten på museen också. Det känner vi till alla som jobbar i den branschen. Då har vi en sista fråga här i chatten. Om det inte dyker upp några fler snart så är det, har ni märkt om barn, elever spelar fler gånger? Och det är väl kanske riktat till dig då, Linnea? Ja, det gör de. Exakt hur många gånger, det kan jag inte svara på. Men de återkommer. Det är inte alltid så att man hinner klart med hela spelet heller. Det kan ju ta ett tag. Och så kan man ju vara så att man fastnar på något minispel. Liksom. Man kan ju välja att bara göra halva spelet liksom en gång och så gör man halva spelet nästa gång. Till exempel. Jag har en till fråga till Linnea ur museipedagogisk synpunkt. Jag tänker det här, man håller på med hantverk och hantverkstekniker för att förstå det förflutna. Alltså man fångar ju en aspekt av det, den här digitala tillämpningen, men själva materialiteten, den tappar man ju bort där. Hur tänker du på det ur pedagogisk synpunkt? Ja, det är klart att man på ett sätt så tappar man ju materialiteten. Samtidigt så tänker jag att man, alltså det är någonting som man ändå förstår när man, att det är digitalt, att det är någonting annat om det är på riktigt så att säga. Ofta så jobbar vi i skolprogram med att när den ena klassen är, halvan av klassen är i utställningen, så är den andra halvan i det vi kallar för studion och gör, de håller på med lera ganska ofta. Så då får de ju liksom den biten också. Men det är också någonting som vi gärna skulle utveckla framöver, att få in mera av liksom, som man kan koppla till spelet, kanske, jag vet inte, väva eller så. Lite svårt att smida järn kanske, men väva eller så kan man göra. Och jag förstår att det blir svårt att ha 30 ungar som står och gjuter brons och gör upp eld inne i utställningen. Ja. Jag vet inte om det hade varit så populärt. Och med det sagt så tackar vi så otroligt mycket för de här presentationerna.